شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም هيسن جز فشاملين جز فريد بارمير ዝዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ድብል ናይ ንጎ ድምር ፕሮግራም ናይ det här är det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኾን ናይ ህይወት ቃል ሓቢርና ነካፈሊና Och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ቤተ ክርስቲያን መኻድ ገዲፈ እዩ ዝብል Dagens ord som vi ska kolla på det är jag har slutat att gå till församlingen. እንታይ እዩ ኣብዚ ቃል እዚ ክንበፅሕ ገይሩና Vad är det som har gjort att vi har kommit till den här påstående? ገለገለ ክርስቲያናት ኣብ ቤተ ክርስቲያን መኻድ ገዲፈ እዩ ዝብል በፂሖም እዩ Vissa kristna har kommit till den stadie där de säger jag har slutat att gå till församlingen. ኣብ ቤተ ክርስቲያን መኻድ ገዲፈ እዩ ክትበፅሑ እንታይ ገይርኩም Vad är det som har gjort att man har kommit till den stadiet? ፓስተርኩም ድሃይ ስለ ዘይገበረልኩም ዲ Är det för att pastorn inte har hälsat på eller kontaktat? እንታይ ቤተ ክርስቲያን መኻድ ክንኸይትኸዱ ኣብፅሒኩም Vad är det som har fått er att komma till den stadiet att säga jag ska inte till församlingen? ፓስተርኩም ንሕዋትኩም ቦታ ሂቡ ንዓኹም ቦታ ስለ ዘይሃበ ዲ Är det för att er pastor har gett plats till era syskon men inte dig? እንታይ ቤተ ክርስቲያን ንኸይንኸይድ ኣብፅሒና ብሩኻት Vad är det som har gjort att vi har kommit till det stadiet? ኣሕዋትና ስለ ዝተፀወጉልና ወይ ስለ ዘይተሰማምዑና ዲ Är det för att vi inte har kommit överens med våra syskon? እንታይ እዩ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ንኸይንኸይድ ኣብፅሒና Så vad är det som har gjort att vi har kommit till det stadiet att vi säger att vi inte ska till församlingen? ብስራሕ ቢዚ ስለ ዝኾንና Är det för att vi är upptagna med jobba, våra vanliga jobb? ናይ ፋሚሊ ጉዳይ ስለ ዝበርትዐና Är det för att familjesituationen har blivit svår? ወይ ብዝተፈላለየ ናይ ሓጢኣት ጎደና ስለ ንሓልፍ ዘለና Eller är det att vi går genom olika syndväg? እዞም ኩሎም ኣብ ቤተ ክርስቲያን ንኸይንኸይድ እንተ ደ ኣብፅሖምና ብጣዕሚ ተጋጊና Och om alla dessa punkter har fått oss komma till det stadiet att vi säger att vi inte ska till församlingen så gör vi verkligen en stor misstag. ምኽንያቱ ናፍቲ ቤት ንኸደሉ ምኽንያትና ካብ መጀመርታ ትኽክል ኣይነበረን ማለት እዩ Då betyder det vår grund till att vi gick till församlingen från första början har inte varit en rätt grund. እንተ ደኣ ፓስተር ድሃይደ ገበረል ኢልና ካብ ቤተ ክርስቲያን ንተርፍ ኣለና ኮይና ብትኽክል ናይ ቤተ ክርስቲያን መኸዲና መንፈልጦን ኢና Så om vi verkligen stannar hemma på grund av för pastorn inte har ringt och sagt hej, då har vi verkligen gått fel grunder från första början. ገለገለ ሰባት ካብ ቤተ ክርስቲያን ክተርፉ ከለዉ ነቶም ፓስተራት ዝጎድሎም ገይሮም ደወስድዎ Vissa personer när de stannar hemma och inte går till församlingen, det är en inställning de har, det är att pastorn kommer sakna nu och någonting kommer saknas när man inte är där. ያ ሓቂ ኣሕዋት ክጎድሉ ከለዉ ኣሕዋት ክቡራት ስለ ዝኾኑ ንፓስተራትኩም ክስምዖም ይኽእሉ ኸውን Det är sant eftersom människor är värdefulla, speciellt när man har fått ta emot det här livet. Och då blir det att pastorn kan känna av för att det är en värdefull person som försvinner. ግን ከዓ ካብ ፓስተራትኩም ንላዕሊ ንዓኹም ይትድኸፍአ Men mer än för pastorerna, det är för er själva som ni går miste om. ምክንያቱ ንስኹም ኢኹም ኣብቲ ቤት ዝርከብ ክብሪ ኣብቲ ቤት ዝርከብ ጸጋ ኣብቲ ቤት ዝርከብ ኩሉ በረኸት ትኸስርዎ ዘለኹም Och det är för att det är ni då som missar allt det välsignelse, det härlighet, det Guds nåd som finns i den platsen. ስለዚ ናይ ቤት ኣምላኽ መኸይዲና መንገዲ ትኽክል እንተ ደኣ ኮይኑ ካብ ቤት ኣምላኽ ከትርፈና ዝኽእል ማንም ዓይነት እኹል ምኽንያት የለን Så om vår grund till att gå till församlingen blir verkligen på rätt sätt, då finns det inte någon kraft eller någon situation som kan få oss att gå bort därifrån. ፓስተርኩም ዳይ ግብረልኩም ኣይግብረልኩም ንጥቕምኩም ናብ ቤቱ ኺዱ Så varken om er pastor hör av sig till er eller inte, gå till församlingen för er egen nytta. ኣብ ቤተ ክርስቲያን ኣሕዋት ይፀወጉልኩም ኣይፀወጉልኩም ናብ ቤቱ ጉየዩ Så varken era syskon ser ner på er eller de uppmuntrar er, gå till församlingen för er egen nytta. ምክንያቱ እቲ ቤት ትስልጥኑሉ ቤት እዩ Det är för att det är platsen där du blir utrustad. እቲ ቤት ኢድ እግዚኣብሔር ንህይወትኩም ተፀብቐሉ ቤት እዩ Det är en plats där Guds hand formar era liv till det bästa. ስለዚ ንርእስኹም ካብ መኽሰብ ኣይተጉድልዋ Så tillåt inte er själva gå i förlust av allt det välsignelse för er som finns på församlingen. ዕብራውያን 10:25 Om vi går till Hebreerbrevet kapitel 10 vers 25. እዚ ከዓ እታ መዓልቲ እዚኣ ቀሪባ ከም ዘላ ኣጸቢቕኩም ትርእዩ ኣለኹም እሞ ንሕድሕድኩም ንመዓዓድ እምበር ገሊኣቶም ልማድ ከም ዝገብርዎ ኣኼባና ኣይንሕደግ Och det står så här, låt oss inte överge våra sammankomster så som några brukar göra, utan istället uppmuntra varandra, och det är så mycket mer som ni ser att dagen närmar sig. ሪኹም ገሊኣቶም ከም ልማድ ከም ዝገብርዎ ሲ ኣኼባና ኣይንሕደግ ኢሉ Det står, låt oss inte göra det som vissa överger våra sammankomster så som några brukar göra. ሓደ ነገር ምስ ተደጋገመ ልምዲ ይድኸውን När en sak gör man ofta så blir det en vana. ንገለ ሰብ ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ልምዲ ኮይኑዎም
För vissa personer det har blivit en vana att gå till församlingen. ስለዚህ እነዚህን ከምዚኦም ዓይነት ሰባት ካብ ቤተ ክርስቲያን ከተትርፎም ከቢድ እዩ Så för att de ska stanna bort från församlingen det är ganska svårt. ንገለገለ ሰባት ካብ ቤተ ክርስቲያን ዘይምኻድ ልምዲ ኮይኑ Men för vissa har det blivit att det är en vana att inte gå till församlingen. ነዚኦም ከዓ ናብ ቤተ ክርስቲያን ከተምፅኦም ክንደይ ወጠት እዩ Och för att hämta dem till församlingen blir en stor process. ኣቶም ብሩኻት ኣሕዋት Så ናብ mina- ቤት ኣቦኹም ንኽትመፁ ትውጠጡ እንድሕር ኣለኹም ኮንኩም ክትሓፍሩለኩም ብርእስኹም Så mina syskon, så om man måste verkligen tvinga er eller pusha er för att komma till församlingen, det är verkligen en fel sits där ni är. Det är någonting man borde skämmas. ክትበኺለኩም ኣቅድሚ ኣምላኽ Ni behöver verkligen knäbba er inför Gud och bara i tårar. ምክንያቱ ትኽክል የለኹምን Då det betyder man inte är på rätt plats. ትኽክል የለኹምን Ni är inte på rätt plats. ንመን ንቤት ኣቦኹም ክትውጠጡ Ska man bli tvungen att komma till din fars församling? ነቲ ናይ ቅዱሳን ሕብረት ክትውጠጡ Ska man bli tvungen att komma till det heligas plats? ብጣዕሚ ጌጋ እዩ Det är verkligen fel inställning. ብጣዕሚ ጌጋ እዩ Verkligen. መጽሐፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ መዝሙር ዳዊት I Psaltaren 92 92 ካብ 12 ከም ዝብል ክሳብ 15 från vers 12 till vers 15. ጻድቅ ከም ስየ ይልምልም ከም ጽሕዲ ሊባኖስ ይዓቢ እቶም ኣብ ቤት እግዚኣብሔር እትተኽሉ ኣብ ኣጸድ ኣምላኽ ይለምዑ እግዚኣብሔር ጻድቅ ምዃን ምእንቲ ከውሪዩሲ ጻድቅ ምዃኑ ምእንቲ ከውሪዩስ ብእርግንኦም ድማ ይፈርዩ ይረውዩን ይለምዑን እግዚአብሔር ከውሐዩ ኣብኡውን ዓመፃ የልቦም Jesus sa från vers 13 till 16. Den rättfärdige grönskar som palmer. Det växer som cedrar på Libanon. Planterade i Herrens hus, grönskande på vår Guds förgårdar. Även vid hög ålder bär det frukt. Det frodas och grönskar. För att förkunna att Herren, min klippa, är rättfärdig. Ingen orätt finns i honom. ዋው ሪኹም እቶም ኣብ ቤት እግዚኣብሔር እትተኽሉ ንሶም ኣብ ኣጸድ ኣምላኽ ይለምዑ እዮም ኢሉ Det står de som är planterade i Herrens hus. De grönskar på Guds förgårdar. ኣብ ዘመኖም ኩሉ ከዓ ጽድቂ ኣምላኽ የውርዩ Och även på en hög ålder de förkunnar Herrens härlighet och godhet. ብእርግንኦም ድማ ይፈርዩ ይረውዩ ይለምዑ Och även när de är vid hög ålder så bär det frukt och det frodas och grönskar. እዚ ኩሉ በረኸት እቶም ኣብ ቤቱ ዝትከሉ እዩ Och allt det här välsignelse är för de som är planterade i Herrens församling. ስለዚ ሎሚ ኣብ ንቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈዮ በፂሐ ክትብሉ ዝገበረኩም ኩሉ ነገር ደምስስዎ Så från idag, allt som har fått er att säga jag ska inte gå dit längre, ta bort det från era liv. ንኩሉ ሓሊፍኩም ሕጂ ናብ ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ጀምሩ Så våga gå över allt det här och börja ta dina fötter in till församlingen. ካብ ገዲፈዮ ናብ ጀሚረዮ ተሳገሩ Så från att säga jag har slutat gå till den här ställningen, jag har börjat. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.